Suicid betyder självmord och definieras som en avsiktlig självdestruktiv handling som leder till döden. Eftersom man ibland med säkerhet inte alltid kan veta om avsikten var att begå just självmord, så har vi ingen exakt siffra. Men man uppskattar att någonstans mellan 1200 och 1500 personer varje år tar sitt liv i Sverige. De här siffrorna kan jämföras med de 250 till 300 personer som varje år dör i trafiken. Varje år görs 15 000 självmordsförsök. Och visste du att självmord är den vanligaste dödsorsaken för personer mellan 45 och 65 år? Många självmord går att förebygga. Och jag hoppas att med den här videon kunna ge dig några konkreta förslag på hur du kan rädda liv. Här ser du några av de faktorer som ökar risken för att en person ska ta sitt eget liv. 70% av de som begår självmord är män. Arbetslöshet, känslor av ensamhet, hopplöshet, hög ålder och tidigare suicid i familjen är också faktorer som ökar risken för att någon ska begå självmord. Missbruk och psykiatrisk sjukdom är riskfaktorer var för sig, men risken ökar ännu mer om en person har båda dessa faktorer. Detta kallas då för samsjuklighet. Traumatiska händelser kan vara sexuella övergrepp, misshandel eller om man har varit med om krig eller tortyr till exempel. På flera olika sätt, som att till exempel öka befolkningens hälsa och erbjuder ett socialt skydd, så arbetar svenska myndigheter för att minska antalet självmord. Folkhälsomyndigheten arbetar för att öka kunskapen om psykisk ohälsa. Med ökad kunskap kan man också minska den stigmatisering och utanförskap som ofta föreligger vid psykisk ohälsa. Hur en person uttrycker att han eller hon inte längre vill leva är ju förstås väldigt olika. Många känner skam över sina tankar och väljer därför att inte säga det rakt ut. En del personer kan också ha svårt att formulera sina tankar i ord. Och visst är det ett svårt ämne att ta upp. Men även om det är obehagligt så är det viktigt att du vågar fråga. Genom att ta upp samtalsämnet så visar du att du är intresserad och att du är beredd att lyssna. Och lyssna utan att döma. Undvik all form av argumentation. Ta personens känslor på allvar och visa medkänsla. Även om personen har starka känslor och kanske är både arg och ledsen, så är det viktigt att du är lugn. Visa med både ord och kroppsspråk att du finns där och att du är beredd att hjälpa. Och lämna inte personen själv, utan finns där vid hans eller hennes sida. Och gör allt du kan för att försöka förstå. Om du känner att du inte klarar av den här situationen, ja, då är det viktigt att du ber om hjälp. Kanske finns det någon annan person i omgivningen som kan hjälpa till. Är situationen akut så behöver du förstås ringa larmnumret 112. Varje självmord är en katastrof. Och den här videon är på inget sätt heltäckande. Varje människa är unik och psykisk ohälsa är oerhört komplext. Men kanske kommer du någon gång att rädda någon annans liv.